Hejsan, jag kom hem från skolan och då hade jag tänkt att jag vill göra en video på dessa Depend Press and Go. Det är då lösnaglar och jag har inte testat dem än. För jag har inte riktigt haft något naglim för ifall man vill använda dem en gång till liksom. Så nu har jag det i alla fall. Nu ska jag testa dem för första gången. Så vi sätter igång. Denna förpackning är då den korta modellen. Och så ser ni där den normala och den går bort i ljummet vatten. Här ser ni då att det finns två stycken lager. Och då ska du göra så här. Du tar en nagel. Till exempel den här. Eller ja, den här raden. Och då ska du så här sätta på dem där du tycker de passar kan man säga. Och de är så här häftklistrade, eller vad säger man? De klistras på själva kan man säga. Så då får du testa och pröva och sätta den så här. Och så sätter vi den så. Och då kollar vi ifall den passar. Men vi trycker inte ner den helt. Och så får man hitta någon som passar så trycker man ner den helt enkelt. Så enkelt är det. Så nu ska vi bara sätta igång då. Nu tror jag nog att jag har rätt utav alla. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Ja. Nu är det bara att sätta på dem då. Okej, nu har jag den på mig och det känns typ hur konstigt som helst, ärligt talat. Det typ känns jättekonstigt att alla naglarna är typ jättelånga. Så det är typ, ja. Man ser ju såklart som helt att de är så här fake. Men jag tycker ändå att det är rätt så här snyggt, liksom själva sättet. Man kan då använda dessa naglar flera gånger. Man kan använda dem många gånger som man vill, bara att man har ett nagellim. Och jag kan hämta mina naglim så kan ni se hur de ser ut. Jag har dessa två naglim och ja, nu ser jag på dem. Och de är så här nail glue brush on. Den här, den går bort med nagellacksborttagning. Den här vet jag inte. Men det var dessa naglar då. Jag är väldigt, väldigt spänd på dem. En nagel flög av! Ja, får nu trycka på lite hårdare nästa gång. Men det var den här videon så hoppas att ni är nöjda med den så hörs vi helt enkelt. Hejdå!